fjärde. Alltså snabbt i kilo. Vänta, får jag räkna ner? Sanna. Får jag räkna ner? Snälla. Okej. Oj då! Oh my god. Jag sa ju det, det är ödet, ska det. Men oj! Ändå vi hade hoppat. Nu har jag en lilla kick, för du trodde jag det. Alltså du står aldrig på sig och hoppar ut. Erik, ska du hoppa? Ska du hoppa? Ja, jag hoppar med dig. Jag hoppar med dig. Då hoppar vi, ja. Okej. Oh my god. Skål lite länge dit så vi står stanna. Erik, kom och ställa dig med mig. Jag hoppar nu. Nej. Shit. Vänta med mig.